Jag tror inte jag ska kolla. Alltså det är så jävla kallt på backen. Ja, det är så skönt att vi har matchade outfits. Jag måste kliva ner lite grann. Nej, vi står uppe. This is madness! Alla andra filmar. Lägg ner kameran, var beredd med handduken! Men om jag har ju den här! Okej, då får vi göra då. Alltså, du får inte banga. Det är så banga. Ställ då! 1, 2, 3. Aj! Björn! Mycket. Totally. Det är för kul. Det är ett YouTube-klipp det. Hur fan gör det igen? En gång till. Jag fick inte med, kan ni göra en gång till? Nej, precis, jag glömde att trycka på räck. Var det kallt? Typ alla 4 som står här och filmar glömde det. Ja. Vi råkade, jag gör det igen. Det var inte så kallt. Alltså, Nej. Det var lite... Jo! Alltså, jag tror det ska kalla det. Ja, lite besviken, så är det. Ska vi gå hem? Nej. Jag kör bara fota. Hur du filmar nerifrån? jag tycker om det här. Jag fick en jävla brain freeze, ja. Det syns ju i ansiktet. Ja. Vad är det med? Nu är det liksom